Godnatt då barn, och sov gott nu. Godnatt. Godnatt farfar. Godnatt farfar. Vad gör ni med monstergubbarna? Vi tar hand om dem. Varför då? Ja, därför att legenden är sann. Vilken legend? Legenden om monsterstigen. Om någon med rent hjärta går längs monsterstigen i midnatt och ber monstren om hjälp, då hjälper de en. Men hur kallar man på monster? Ja, det finns en sång. För ek och al och hassel under granens mörka stam kan vi en gång få fråga, kan ni återkomma fram? För hängens alla blommor och den vind som blåser än, får jag be om bot och styrka till en sjuk och sårad vän. Men är det verkligen sant? Ja, annars skulle inte jag sitta här. Men det finns ett villkor, förstår ni. När man går längs stigen får man absolut inte vända sig om. Man måste våga tro utan att se dem som går där bakom en. Det är bara en saga. Ja, men man kan tro sagan sann. God natt nu, barn. Molly, Felix, Lenda. Sov gott. Syster. Syster. Jo. För ek och all hässel. Under granens mörka stam. Godnatt då. Godnatt. God morgon, Malin. God morgon, Felix. God morgon, Lena. God morgon, Felix. Farmor och farfar. Ja, det var 2 år sedan de dog nu. Ja, det är så knall. Syster. Syster. Bror. Ska vi gå och spela fotboll? Ja, det gör vi. Ja. Hämtar du bollen, Blanda?
I see us from afar, strolling the summer. Jag är mycket ledsen, men det är verkligen som att han kommer att vakna igen. Slaget mot huvudet är för mycket hårt och han ligger i koma just nu. Har vi opererat honom i 13 timmar och gjort precis allt vi kan. Han ligger lika bra här hemma nu som på sjukhus. Så det är bara att hoppas på ett mirakel. Syster. Minns du farfars saga? Det var ju bara en saga. Men man kan tro sin saga sann. För Ekal och Hassel. Under kronans mörkaste. Varför gör vi det här? Det är alldeles för mörkt. Vi borde egentligen sova för länge, länge sen. Men vi minns de gamla orden om att läkedomen finns. Ibland skogens mörka stammar finns den kraft som farfar minns. För Eko, Al och Hassel under granens mörka stam. Okay, go.
Gaston efter oss. Han är inte om. Allting för Felix. Allting för Felix. Syster! Syster!